när biografier är som bäst. Då tävlar de med de bästa romanerna. På senaste tiden så har jag läst två biografier som verkligen har allt man kan begära av god litteratur. Stilistisk höjd, fantastisk personteckning och välstuderad skildring av de miljöer och den tidsanda som har format personen de handlar om. Journalisten Katarina Bjärvall skriver i Lutad mot ett spjut om författarinnan och den feministiska förgrundsgestalten Mary Wollstonecraft. I juni 1795 så inleder hon en skandinavisk resa. Hon står mitt i livet och har en ganska lugn fas i sitt liv efter 2 år av kaos. Hon har nämligen bott i Paris och fått uppleva den franska revolutionen på plats. Varit förälskad och fått ett barn, men också blivit övergiven. Men nu har hon flyttat tillbaka till England och hittat en ny kärlek. Och det är för hans skull som hon nu är i Skandinavien. Hennes man har blivit snuvad på en skeppslast silver och den är hon fast besluten att återerövra. Det går inte riktigt som hon har tänkt, men kanske hittar hon något som är mer värdefullt än silver. Nina van den Brink, även hon känd journalist, skriver om fantastiska Maja Ekelöf. Den medelålders städerskan och fembarnsmamman som 1970 vann Rabén och Sjögrens romantävling med Rapport från en skurhink. Sin dagbok från den kvinnliga låglönearbetarens vardag. Och med den gjorde hon sensation i 1970-talets vänsterradikala kultursverige. Hon fick träffa alla den tidens stora. Men ganska snart så kände hon ett starkt utanförskap. Det spelade ingen roll hur stor framgång hennes bok hade, hur många exemplar den sålde i. Kultursverige såg henne ändå som en outsider, någon som inte riktigt hörde till. Allt mer frågade hon sig om de brydde sig om henne och det hon skrev, eller om de egentligen ville lyfta fram sig själva som fördomsfria och fina. För Maja Ekelöf blir mötet med medierna också komplicerat. Hon är ovan vid att allt man säger kan hamna i tryck och hamnar därför med jämna mellanrum i blåsväder. Men hon sätter avtryck också. Hon debatterar för en humanare fångvård och ett utjämnande av lönenivåerna för att uppnå ett mer demokratiskt och jämlikt samhälle. Hon är en extraordinär människa. Och Nina van den Brink skriver fram henne i all hennes storhet.